Det är jättegott. Det är apelsinjuice. Ja. Det är bra. Jajamän. Anna Cabrera, är det bra eller? Ja, det är jättebra. Ja, det är bra. Ja, nu har vi varit på Ålandsresa. Vi har gjort en dygnsflyktning. Och ja, så har vi gjort spa. Vi har lyssnat på Casanovas. Ja, just det. Vi har ätit gott. Ja. Tre rätters middag igår och buffé brunch idag. Ja, just det. Och på spa. Ja. Och koppla av. Och sen nu är vi på väg hem. Yes. Vi har haft det jättekul här. Ja. Ja. Hej, hej! Hej! Hej då, Åland! Hej, tillbaka! Är det... Vad är det?